Ja, hej igen då, som vanligt. Och jag får in så mycket klagomål från så mycket irriterade samlare angående då oseriösa aktörer på framförallt då Tradera, för det är mycket det handlar om. Och då vill jag egentligen börja den här videonslagen med att framhäva då att den roll som jag försöker ha med min kanal här är ju framförallt att inspirera, intressera, sprida kunskap om myntsamlande och numismatik och använda det här som en kanal för utbildning där jag också delar med mig av min erfarenhet och kunskap inom en mängd olika områden. Och samtidigt är det ju så där att det finns ju en del avarter då på många olika handelsplattformar, och i Sverige så är det ju framförallt på Tradera. Tradera är ju, jag vill betona det, är en bra plattform med god säkerhet där förutsättningarna är goda för alla som deltar och möjligheten och potentialen att det här ska kunna utvecklas något väldigt, väldigt, väldigt bra är också goda. Men för att det här ska då klaras av så är det ju så där att jag kan inte ägna all min tid åt att liksom gå med en brandfackla och jaga de här oseriösa säljarna. Dessutom så känns det ju lite ohälsosamt för min del också, därför att jag får ju en del väldigt aggressiva påhopp av väldigt personlig natur då från de här oseriösa eller mindre seriösa företagen, eller framförallt så är det väl privatpersoner, när jag så att säga ger dem utrymme här på kanalen och berättar om de här företeelserna då. Och då blir ju responsen väldigt personlig, väldigt aggressiv, och man ska så att säga ta det diplomatiskt, hotfull också då, va. Och det är inte riktigt den rollen som jag vill ha, och det är inte heller den rollen som jag tänker ta på mig då, även om jag nu också har informerat och upplyst om en del företeelser, så jag kommer fortsätta att göra det. Men i det här läget så för då att det här ska fungera, att vi ska tillsammans jobba med att marknaden blir rumsren, att vi sanerar bort de värsta avarterna och oseriösa skojarna från den här marknadsplatsen, så krävs det ju också att alla ni där ute som lyssnar på kanalen, ni som prenumererar och ni som tycker likadant som jag, så måste vi, eller ni rättare sagt, ni måste göra eran del utav arbetet. Jag vet att många av er redan gör det. Ni anmäler annonser och ni beklagar er också med rätta då att ingenting händer. Men då är det viktigt att förstå här att Tradera jobbar ju också med att förbättra sin plattform. Man kommer ganska snart att införa någonting som heter Trusted Seller, och det innebär att en Trusted Seller ska då uppfylla vissa kriterier för att få kalla sig för Trusted Seller och därmed också inta en särställning bland säljarna på Tradera som man verkligen kan lita på. Och det vore ju synnerligen olyckligt då om någon eller några av de här säljarna som vi idag alla är ense om och uppfattar som högst oseriösa med sin prissättning, med sina beskrivningar av objekt där man utelämnar väsentliga delar av beskrivningen, alltså sånt som är allvarliga skador på mynten, trots påpekanden då från där ute och även mig då. Och då är det så bra att när man anmäler en annons på Tradera så är ni anonym gentemot säljaren, så ni behöver aldrig oroa er för att ni drabbas utav den här säljarens aggressioner då, för det är precis det jag har drabbats utav. Flera utav de här säljarna har reagerat väldigt aggressivt då. Men om man gör anmälningar mot de här annonserna som man uppfattar som oseriösa, så är ni alltså anonyma. Ni är skyddad, er identitet är skyddad mot
den här säljaren. Tradera vet ju naturligtvis vem som har gjort anmälan. Men det är ju så där att i dagsläget så är det då 1100 prenumeranter och de flesta utav er där ute, jag är övertygad om, är medlem i någon lokal numismatisk förening. Och det kan vara lämpligt då att föra den här diskussionen i föreningen på föreningsnivå med era samlarvänner om att fortsätta agera systematiskt mot den här företeelsen eller mot de här företeelserna på Tradera. För vad det handlar om är ju att om jag till exempel eller någon annan, ett par enstaka hela tiden håller på att anmäla någon, så allt det här liksom, all den här statistiken förs in i Tradera-systemet och säger jaha, nu är den här Delsano, han har gjort 3000 anmälningar här va. Det är mycket bättre om det är 3000 olika personer som gör anmälningar, därför att då kommer jag också Tradera att uppfatta det här som att det är inte bara jag eller några till med mig som tycker det här, utan det är på gräsrotsnivå, det är en proteststorm mot det här då. Och det är också viktigt att man underbygger sina argument när man gör de här anmälningarna. Man kan inte bara tycka, man kan inte bara säga att jag tycker inte det här är bra. Utan man måste alltså, jag alltid lägga till det här, jag tycker att det här är oseriöst därför att. Och det här därför att kan ju då vara en referens till den uppgivna kvaliteten som är kanske kvalitet 1. Och bara för att ta ett exempel, ett nödmynt då från Karl XII i kvalitet 1 som någon säljare kanske begär 5000 kronor för. Alla vet att det där är ett nödmynt som ska kosta liksom 200-300 kronor. Det kan ju kosta något mer om den är vackert utpräglad och så vidare. Men i den storleksordningen. Och det finns ju också angivet i all värderingslitteratur. I myntårsboken, Sveriges myntbok, i Archie Tonkins myntboken. Men också i Sveriges mynt då, utav Karlberg, Hemmingsson och Wik då. Och här kan man då, och det är det viktigt att man säger det, att det här är oseriöst därför att, och så ger man de här hänvisningarna, inte bara tycka till. Och man ska inte förvänta sig, det är viktigt att understryka det också, skälet att många ger upp därför att man förväntar sig ett snabbt resultat. Man förväntar sig att Tradera ska agera. Och man hoppas på att någonting snabbt ska hända. Men det gör det inte. Allting tar tid. Va? Det som är viktigt här är att inte ge upp. Att jobba systematiskt och tålmodigt år ut och år in. Det kommer att ske en förbättring. Det kommer att ske en förändring. Men ni måste göra er del av jobbet. På föreningsnivå, på individnivå. Det är ni som ska gå in och agera mot alla annonser som ni tycker är oseriösa. Men också viktigt att understryka då, det måste vara grova övertramp. Det får inte bara vara, ja, jag tycker att det här är 10 kronor för dyrt därför att, utan det måste vara väsentliga övertramp, grava övertramp, sånt som är så odiskutabelt totalt fel. Va? Ett mynt som har varit bråsmonterat, som är tydligt, som inte anmärkt på. Ett mynt som är helt felaktigt prissatt och så vidare då va. Och vi vet ju allihop att det är ju ett antal säljare som figurerar i det här liksom träsket då, som envisas med att hålla på det här viset då va. Och det viktiga är då i ett sånt här arbete, vi vill ju inte någon av oss vill ju att någon av de här som vi betraktar idag som mindre seriösa aktörer ska uppnå den här trusted seller eller trusted member-stämpeln då. Då är det mycket svårare. Va? Så det är därför viktigt att agera på det här sättet nu. Men jag måste smärsa tillbaka den här bollen till er där ute. Jag får jättemånga mejl om det här där ni liksom visar, titta på det här, titta på det här. Och jag fick också ett mejl här. Och det är också viktigt, bortsett från det här med kvaliteter och priser, så finns det också en del som manipulera bilderna. Man retuscherar bilderna och det är väldigt tydligt i vissa fall då. Det är också direkt bedrägligt då. Va? Det ska man alltså inte göra. Va? Så att jag vill egentligen bara ge en kort feedback på alla de här tidigare videorna, för jag har blivit liksom
dränkt i kommentarer då, och många av er där ute säger just det här: jag har anmält många gånger men ingenting händer, va. Och jag vill bara säga så här, trots detta, eller speciellt just därför det här att ni inte tycker att det händer någonting, så måste ni fortsätta. Om ni ger upp, om ni inte gör ert jobb, så kommer absolut ingenting att hända. Om ni säger bara så här, det är ingen mening, det är ingen mening, då kommer ju ingenting att hända. Men om ni, trots att responsen är dålig eller responsen helt saknas just nu då, så kommer ju absolut ingen förändring att ske, va. Så att trots det här trögheten så måste man ha tålamod, man får inte ge upp. Och det är ju också så här att det har ju kommit till ny personal på Tradera som jag har kontakt med, så jag vet att det finns en vilja till ett förändringsarbete där. Men det är en stort maskineri att köra runt. Det är inga förändringar som sker snabbt av sig själva. Tänk på det. Ni är anonyma när ni anmäler. Prata med era vänner, bekanta. Ta upp det här på föreningsnivå. Därför att det är bara på det här sättet, om vi hjälps åt. Nu säger inte jag, utan det här får ni själva avgöra. Ni får ju själva också. Ni kan ju också diskutera där i klubben, kanske innan ni agerar mot de här aktörerna. Så att ni liksom, ni kanske är osäkra. Vad tycker du? Vad tycker du? Och så, jag håller med om det här då. Men viktigt, underbygg era argument. Att bara säga, jag tycker si, jag tycker så, det är inte tillräckligt, utan det måste vara, jag tycker si, jag tycker så därför att. Och så måste ni ha referenser då till katalogpriser, till kvaliteter och så vidare. Så att när Tradera får in de här anmälningarna, för de tittar ju på dem, då ser de, jaha, det här myntet som den här säljaren i den här kvaliteten begär 1000 kronor eller 2000 eller 5000 kronor för, står i katalogen bara 100 eller 200 kronor. Det förstår de på Tradera, att här är någonting som inte stämmer, va. Det är inte olagligt, det är inte otillåtet, men det är oseriöst. Och det är någonting som Tradera inte gillar. Och det är fullt möjligt då att, inte för att jag riktigt vet hur de ska hantera, men i vart fall så, om en oseriös säljare får in många negativa omdömen eller många anmälningar, så riskerar han att få sitt konto avstängt då, va. Det är ett sätt att jobba sig framåt mot den här typen av liksom, företeelser då, va. Okej, det var bara det. Så jag ville hålla er liksom uppdaterade på den här stormen utav irritation och klagomål. Inte mot mig, utan främst då mot oseriöst agerande på Tradera och bristen på respons från Tradera. Men min uppmaning är, ge inte upp, fortsätt, samla er, prata med era vänner och bekanta, prata med föreningarna, ta upp det här på föreningsmöten, och ge inte upp, utan agera, fortsätt att agera. Det kommer att ske en förändring, det blir bättre, bara ni inte ger upp, va. Okej, kämpa på. Jag hoppas att du tycker den här videon varit något intressant, och om du tycker det kan du hjälpa andra med ett historiskt och eller numismatiskt intresse att också titta på den här videon. Och enklast och effektivast gör du det genom att gilla, dela, kommentera och prenumerera. Observera dock att det är helt gratis att prenumerera, och att du heller inte förbinder dig för något. Och du kommer heller inte att få några oönskade mejl eller erbjudanden från mig. Och du kan när som helst avsluta din prenumeration. Så genom att prenumerera, gilla eller dela, så hjälper du sålunda YouTubes och Googles algoritmer att ranka upp den här videon, och gör det därmed lättare för andra med liknande intresse att se den här videon. Se också till att trycka på aviseringsklockan för att få ett meddelande när jag publicerar en ny video på YouTube. Och avslutningsvis, stort tack för att du tittade.